Men med 800 meter kvar till mål är det Christian Fiori i ledningen med Zaira Del Ronco. Konrads Janne på utsidan. Nu kommer Bransbys jukebox via tredje för Hans Krebas. Och nu går det undan på den bortre långsidan för nio Bransbux jukebox. Sju Zaira Del Ronco med Konrads Janne på utsidan. Nio Bransbux jukebox i tredje. 1500 meter på en 14,8. Vild våldsam körning på den bortre långsidan. Konrads Janne har slagit klona i Zaira Del Ronco. Har på utsidan nio Bransbys jukebox som tredje Zaira Del Ronco. På utsidan den är nummer 8 Belmondo. Majors Corona finns som femte som med sjätte nummer 15 Unit Brodde. Konrads Janne med 300 meter kvar till mål får press av nummer 9 Bransbys box, jukebox på utsidan. Jeppson är andra ut med Belmondo in på upploppet. Konrads Janne, Bransbys jukebox, Belmondo längst ut, 15 Unit Brodde, många med chans med 50 meter kvar till mål. Konrads Janne, Bransbys jukebox, 9 eller 6, 6 eller 9, Peters eller Grebas, hårt i mål! Ja, det är väldigt hårt i mål. Det blev en duell mellan invändige Konrads Janne som hade grepp om det länge, men Bransby jukebox utmanar. Känslan kanske är att utvändigt häst hinner dit sista biten, men det är ju knallhårt mellan 6 och 9 in mot linjen. Där kan vi konstatera, låter målkameran avgöra det hela. Väldigt bra avslutning var det från nummer 15 Unit Brodde, slagen med någon längd därifrån, kom från de bakre regionerna, men det var ju sista 6-700. Bara en duell mellan de här två hästarna. 6 Konrads Janne, 9 Bransby jukebox. Resultat lopp 3. Här fick målkameran jobba, men resultatet är som följer. Att segern gick till 9 Bransbys jukebox och Hans Krebas. Detta är en 7-årig valack efter Skogans Joker undan Vilma B som är efter giftbox. Louise Höglund och Stefan Ahlqvist har fött upp hästen. Det är Tommy och Anna Lundin som äger hästen ihop med Linus Wallgren. Hans Krebas, Axvalla, tränar och kör. Och detta var karriärens sjunde seger. Meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Ett Kadabra Bolets öppnar bra utifrån. Två Beludja vinner längre utifrån. 7 Zaira Del Ronco. 1-2-7 kör om ledningen in den första svängen. Ett Kadabra Bolets med 7 Zaira Del Ronco på utsidan. I rygg på ledan. 2 Beludja vinner. Ett Kadabra Bolets. 7 Zaira Del Ronco fortsätter pressa i andra spår. Som tredje på innerspår, 4 Hero Band som nu får fjärde invändigt. För 7 Zaira Del Ronco har tagit hand om kommandot för Christian Fiore efter en 500 meters passering som vi når på 1.10,1. Kadabra Bolet finns i rygg på ledaren. I tredje ser vi nummer 8 Belmondo. 8 Belmondo landar utvändigt, ledaren är 1 Kadabra Bolet. Femte invändigt till 13 Hot Point. Fjärde utvändigt sitter Hans Krebas med 9 Bransbux jukebox, har i sin rygg nummer 14 Majors Corona. Det bakom 10 är Kupos Ala. Fältet avslutas av 11 Tindra Star som framför sig har 15 Unit Brodde. Invändigt som avslutande häst vid 12 Padron Kloster. Zaira Del Ronco kommer upp till 1000 meter på en 14,5. I tredje spår ser vi då Dwight Peters tillsammans med nummer 6 Konrads Janne som nu finns utvändigt ledaren när vi har ett varv kvar till mål. Stöter i tredje en bit bak i kön gör även nummer 15 Unit Brodde. Som tredje stjärna spår nummer 5 XL Bygg Palema. Men med 800 meter kvar till mål är det Christian Fiori i ledningen med Zaira Del Ronco.
Kameras Janne på utsidan. Nu kommer Bransbys jukebox via tredje för Hans Krebas. Och nu går det undan på den bortre långsidan för Nio Bransbys jukebox. Sju sailare långt kommer Kameras Janne på utsidan. Nio Bransbys jukebox i tredje. 1500 meter på en 14,8. Vild våldsam körning på den bortre långsidan. Kameras Janne har slagit klona i Saira del Ronco. Har på utsidan Nio Bransbys jukebox som tredje Saira del Ronco. På utsidan den är nummer 8 Belmondo. Majors Corona finns som femte. Som sjätte nummer 15 unit Brodde. Konrad Janne med 300 meter kvar till mål. Får press av nummer 9 Bransbys box. Jukebox på utsidan. Jeppson är andra ut med Belmondo. In på upploppet. Konrad Janne. Bransbys jukebox. Belmondo. Längst ut. 15 unit Brodde. Många med chans med 50 meter kvar till mål. Konrad Janne. Bransbys jukebox. 9 eller 6. 6 eller 9. Peters eller Grebas. Hårt i mål!